there, my van lifing friends. We're heading out for some wild camp this weekend. Meet up some friends at the Lake Vättern. We have filled up the cooler and loaded our outdoor cooking kit for the weekend. So I think this will be great. We are going to meet up with Mike and Eva at Mean Camping. They have their own YouTube channel, so I can put a link below or in the corner maybe for you to see. Yeah, but we see you there. Okay, interesting. In the middle of the woods. Här är det någon som flashar hjärnan då. Så här uppe. Väldigt bra. Åh, men du har åkt ett punkt. Tjena, Micke. Hallå. Hej. Läget? Det är bra. Var kan man stå här? Jag får gå ut och titta lite. What a beautiful morning. Fantastic. We just came here last night and backed up the van. Mike and Eva have pinpointed this location on the map. Really beautiful spot. And a wonderful evening. Really nice. I think it's time to go back to the van for either the bed or breakfast. Ja, vad vi ser här är ett gäng nördar i skogen med kameror. Lite nörderi, va? Precis. Could this be nerds with new cameras? Probably. Men nu äter du gräsop, för nu är han dålig. Nej. Han är en ko. Ett fräckt träd faktiskt. Snyggt. Jag får inte komma springa.
Klattisar. Ja. Jag vet inte om de hittar svamp igen. Alltså, så pass. Kan du? Men vi får la vila på en sten under tiden. Jag tycker du gör det, va? Det måste vara Irish Duck. Dags i alla fall. Ja, det är något som vi har lärt oss på tuben. Ja, men. Tack och Mikonilla för tipset. Våra husbilsresor. Har de varit på en tur utan att dricka Irish överhuvudtaget? Nej, jag är tveksam också faktiskt att det har hänt. Som de går i alla fall så är det ju ett par stycken som ryker varenda helg. Ja. Men det är härligt. Det är gillar vi. Livet goda. Någon gång kanske vi får en vi också. Fick du med dig tjejerna, Ludde? Får vi någon svamp till middag? Nej, jag är skeptisk. Det kommer bli jävligt tung middag i så fall. Oh, oj, jag kastar den bakom dig där. Goda trattisar. De var så stora de vi tog i år så vi lämnade småtten. Ja, de är okej. De är fullt funktionella. Jag vet att ni på den här kanalen är lite oerfarna på svenska, så att jag tänkte att jag får göra ett gästinhopp här. Och lite glögg också. Oj, han är tillbaka. Tack. Do we have here, Mike? It's the Swedish traditional beer testing from the Christmas editions. And this is Lusselelle. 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 Vilken skön sång. Very nice song. Kryddig doft med tydlig karaktär av saffran, inslag av bappelsinga uppjävel. Ja. Mandelmassa och vetebröd. Känner ni något? Ja, men det luktar faktiskt bakverk. Ja. Jag att det smakar bakverk. Då smakar vi då. Smakar mandelmassa. Skål. Skål. Salute. Ja, men vi kan byta då. Nej, men alltså, jag kommer nog inte köpa ett 12-pack av den här. Det kanske inte. Fast den är lite festlig för den är syrlig. Liksom. Mm. Ja. Väldigt syrlig. Mm. Och ändå ligger det efteråt på med såhär. Mm. Taste of some bakery with the Christmas ingredients. What a wonderful initiative by Mike and Eva. Precis, jag tänkte. Med den här ölen. Mm. Ja, den här lite gott. Varsågod, Broder Tuck. Ja, tack. Det var en ny färg på den. Ja, men då kör vi en ny här då. Då kör vi Jenny Nyströms julbrygg, den ni har i glaset nu. Eller i plastmuggen. Visar då med råvaror, kornmalt och humle, bla bla bla. Färg, ja, vi är inte blinda. Mörk, brungul färg. Doft! Den här var smarrig. Very tasty. För dig, för mig. Ja, den var julig. Mm.
Ja. Väldigt gulig smak. Jag smakar den här fast. So I get the double rounds all the time here. Du kanske ska sitta här inne istället för det. Oh. Mattias, maybe you should switch place with Eva. Tippa in dem. Stryk eller till rätter av fläsk, lamm eller nötkött. Innehåller komalt. Mm. Det här var ju väldigt intressant. Smakar mycket. Fint gott faktiskt. What place to shit. Och du äter ju som en kung lite. Hallå Matte. Tack för en trevlig helg har du. Och jag tycker du ska lägga ut det på riktigt, för det här är riktigt fint det här. Och du borde ha lärt dig vid det här laget att man lämnar inte sin kamera. Jag tror vi kommer ses lite senare, hör du gubben. So, ribs, barbecue sauce, onion and peppers, bacon. And some porter beer, bacon in the bottom, barbecue sauce with hickory, and I think we will do good with that. It's gonna be tasty. This sit for 1.5 hours and drink some beers. And then look what the hell has happened in there. Okay. So what to say about this? We have 2 atagos. And that's because my friend Mike here was eager to get this atago. Petromax atago. So I got one myself as well. Actually, I have wanted one for years, but I have not bought one since now. Another thing that is great, that this tripod, you could perfectly cook with this atago itself and the Dutch oven and so on, or the grill. But if the ground is uneven, a tripod is the trick. So this weekend we are camping with Mike and Eva, friends since many years back, and as well campers for many years. I think that you started with a caravan. Yeah. And then a motorhome. And now van lifers. I think that's a tremendous journey that I have been a part of to witness. Yeah. So how did that come? We started with a caravan, of course, when we had a small children. And made tours around Sweden and camping spots, I think. Yeah. And then you tricked us to join you to the Croatia and Italy.
another wonderful morning at this wild camp spot. A place that I could visit again for sure. We had a very, very nice evening last night with some outdoor cooking and perfect company and friendship. So nice. This is evenings to remember. I hope you enjoy your trips as well. See you on the next one.